Varför är det så tungt att gå den här vägen i ett liv som är ungt, att ta det stora stegen när allting känns tungt? Vem har man att gå till, att fråga om rätt? För är det så svårt att hålla rätt i sitt inre när livet är hårt satt, att känna sig mindre? Vem ska man fråga då? Ja, vem ska väl visa på? Vem ska stop.